han livet åt. Han ska bli din tjänare på jorden. You are home, my son. You should be trained for the spirit as much as for combat. This sword is a blessed sword. It has to serve gods of good cause. Du har tagit mitt hjärta med en enda blick. Jag tror du har tagit mitt. Arn Magnusson. Cecilia kan aldrig bli din så länge Karl Sverkersson är vid makten. Arn Magnusson och Cecilia Algotsdotter, ni döms till tukt och botgörelse i ett halvt liv. Jag svär att jag ska hämta dig härifrån. Under the name of Undergothia, you will journey to the Holy Land. You will be a Knight Templar. Jag kommer bli kung. No, men... Logoti. Jag ska nog kuva dig. Ett svärdshugg räcker inte för att ta makten. What kind of man is he, our enemy? He's like us, a man of his word. I have sworn to win.